genomförs Operation Stockholm, som är en övning för Gardets bataljon där de genomför olika stationer i Stockholm. Och just här på platsen på Fjällgatan, här har vi haft en rappelleringsstation. Så vi har skickat ner soldaterna här över bergskanten, ungefär 30 meter ner. Ja, det känns faktiskt bra. Jag är rädd för vissa på plutonen, att de inte ska klara det, men det ska nog gå bra. Med en tuff pluton. Vi ska genomföra genomsök i källaren här, i en korridor. Ja, det är olika stationer, så att vi har ju haft SIB-moment, strid i bebyggelse. Framryckning längs gata. Vi har marschat ganska långt, fått ganska lite mat, så att det är ett soldatprov också inbäddat i den här övningen. Hur går det? Det går bra. Stressigt? Lite grann, ska jag börja nu. Här idag så genomför vi ett prövande moment för alla soldater där de kommer prövas i genomsök, övergång till rensning i en station. Vi kommer genomföra moment där de rensar trapp och där de genomför understöd inbrytning i hus. Och vi genomför även mörkermoment. Ta, rensa. Du kastar, jag rensa. Jag kastar, du rensar. Jag kastar, spräng. Spräng kommer. 1 000, 2 000, 3 000. Framåt kvällen så kommer de att övernatta ute vid Gärdet, vid Kaknästornet. Och där sover de i enmansbevack. Så vi får hoppas att vädret håller i sig. Eller inte kanske, om det ska bli lite tuffare. Ser du på mig? Bra. Ler in i kameran. Där ja. Och så kliver du ner. Ser bra ut.